överraskade oss med sin flashmob. Marschen för tillgänglighet i Göteborg 2012. Reportage från vår debattdag med Karin Lega. Intervju med Kristin Hammarström och Jan Törnqvist från Kopparberg Göteborg FC. Ett besök i mamma Retros butik. Ett dagis, fast inte för barn utan för hundar. Ett reportage om Beatebergs hunddagis. Karriärkraft, underhåll och service jobbar med Svenska kyrkan. Mycket välkomna till Karriärkrafts nyheter. Vi börjar med en mycket spännande idé som kommer att starta under hösten på Karriärkraft. Här kommer en intervju med Karina Skoglund. Då har vi fått en gäst här i studion. Välkommen hit, Karina Skoglund. Tack. Karriärkraft har ju fått beviljade projektmedel från Tillväxtverket. Skulle du kunna berätta lite om det? Absolut. Det är ett projekt som kyrkan har haft en ganska lång tid där man har erbjudit personer som står långt från arbetsmarknaden arbetsträning och sysselsättningsplatser via jobb- och utvecklingsgarantin. Under det senaste året så har man funderat på hur man ska kunna utveckla den här verksamheten till ett socialt företag där man säljer sina tjänster till äldreomsorgen som man har jobbat tillsammans med. Och nu har man vänt sig till oss och vi har tillsammans sökt ett projekt från Tillväxtverket. Så att under hösten, 6 månader, så kommer vi försöka att skapa det här sociala företaget och erbjuda besöksverksamhet till äldreomsorgen i Göteborg. Och vi hoppas att kommunen kommer vilja köpa de här tjänsterna så att vi kan starta företaget 2013. Det låter väldigt intressant. Vem kom på idén? Egentligen var det väl så att det var ju Björkskärs församling, en diakon där som heter Kristina, som tyckte att det är många äldre som är väldigt ensamma, som inte får så mycket besök och att man inte mår så bra av att vara ensam. Och samtidigt som det var många personer som var arbetslösa, så hon tyckte att det här kunde vara ett bra sätt för båda målgrupperna liksom att må bättre. Den 26 maj marscherade människor i hela landet för tillgänglighet. I Göteborg samlades cirka 200 personer på Gustav Adolfs torg. Och sen vill jag givetvis tacka er alla som har kommit hit den här dagen. Ett stort tack! För mer information om tillgänglighetsmarschen hittar ni på marschen.se. Den 10 maj anordnade vi en debattdag här på Mediatorget. Temat var en ung mamma med barn med svåra funktionshinder. Karin Lega berättade bland annat om sina erfarenheter. Innan vi börjar debatt och diskussion, är det någon som har några frågor till Karin? Vad fanns det för föräldrastöd när du fick David? Inget alls, skulle jag vilja säga. Det var ju 1973 och jag tror att tidigt 70-tal började man i Nacka med att prata om föräldrastöd på BVC. Så då började man bygga upp i projektform. Jag är specialpedagog också. Jag tror att man tjänar väldigt mycket på att inkludera alla sorters elever i skolan för att få en större variation. Jag tror att det här med normalitetsbegreppet är farligt även i den vanliga skolan. För det finns väldigt små marginaler hur man ska vara. Vad tyckte ni om dagen? Om dagen? Ja. Jättemysigt. Ja. Träffat många människor. Välorganiserat. Bra att sitta och trevligt med fika här. Så
och trevliga lokaler och trevlig personal. Jag tycker det var bra. Väldigt trevliga människor och trevligt att vara här. Helt underbart. I höst kommer vi att anordna fler debattdagar. Mer information kommer efter sommaren på kkraft.nu/attityd. Vår reporter Ulf Gustafsson har besökt Valhalla och träffat några av Sveriges bästa fotbollsdamer. Klubben grundades 1970 och hette då Landvetter IF. 2004 flyttade man in till centrum och fick namnet Kopparbergs Göteborgs FC. Sedan 2008 tränas klubben av Tobias Nilsson och numera är Kopparberg Göteborgs FC ett av Europas bästa fotbollslag. Hur tror du det går för landslaget i OS i år? Ja, självklart hoppas man alltid att det går bra och att vi kan fortsätta på en bra trend som vi hade i och med VM-bronset i somras. Så att jag hoppas på bra placeringar. Vad är den vanligaste fördomen om damfotboll? Kanske att många kanske tycker att det kan vara sämre fotboll, fast jag tycker nog att det ska vara så. Har ni blivit osatsen att träna någon gång? Nej, det har jag inte. Det har jag faktiskt inte. Varför inte det? Nej, det vet jag inte. Jag är ganska snäll, tror jag. Vad gör ni på vintern? Vi spelar fotboll här, mestadels. Tycker du att det är kul? Ja, absolut. Har du någon förebild? Ja, fast han har slutat. Det var Janne Eriksson. Okej. Vad har du för intressen förutom fotboll? Jag gillar att spela tennis och så gillar jag att spela golf. Jag håller tummarna för att det går bra för landslaget i OS och även Kopparberg Göteborg i Allsvenskan. Mammas Retro är en second hand-butik som säljer barnkläder, leksaker och mammakläder. Där erbjuder man också kvinnor med olika bakgrund, vägar till utbildning, meningsfullt arbete. Och vår reporter Mortesa Gotzi åkte dit för att ta reda på mer. Vi håller på att bilda socialt företag här, så vi går en utbildning nu. Där vi går igenom hur man gör för att starta ett socialt företag. Som det är idag så drivs Mammas Retro som ett projekt. Men tanken är nu att vi ska ombildas ganska snart till ett socialt företag. Jag jobbar här i butiken och med allt som vi gör här. Tar emot kläder och tvättar och stryker. Och så har vi varit ute på lite mässor och presenterat oss och sådär. Jag tycker att det jag har sett tycker jag är bra, och jag tycker det är bra också att man kan återanvända kläder. Meningen med den här utbildningen, det var att vi vill att andra som jobbar i sociala företag eller kooperativ ska kunna få gå en kompetensutbildning. Antingen om man är ny i ett företag, man behöver lära sig vad är ett socialt företag, eller om man har jobbat ganska länge, att man behöver veta mer om vad entreprenörskap är, alltså företagande. Att vi skulle kunna utöka, att vi skulle kunna sprida den här kunskapen. Att kunna sprida det till resten av landet. Att vi skulle kunna starta en butik någon annanstans i landet. Så att det här sprider sig över landet. Det är vår vision att vi skulle kunna göra. Brukar du skänka bort barnkläder till Mamma Retro? Nej, men jag har varit och handlat där. Om ni vill skänka bort barnkläder så kan ni göra det. Leksaker eller mammakläder. Ta Mamma Retro gärna emot dem. Har du problem med att hitta en hundvakt? Då kanske hunddagiset på Göteborg är något för dig. Hej! Idag är en strålande dag för att besöka hunddagis. Alltså jag befinner mig i Göteborg hunddagis. Jag har jobbat sedan 96. Jag var med sedan starten, så nästan 20 år har jag jobbat här. Det började i 1995, så började själva utbildningen. Så 96 fick vi jobbet här. Kan du berätta, vad var det för utbildning? Det var bland annat möteteknik, ordförandeskap och hundkunskap och hur man bemöter folk och sådär.
hur man ska göra med hundarna om de bråkar och allt som innehåller hundarnas utbildning i livet. I en rastgård som vi har hundarna när vi är ute med hundarna. Om vi inte promenerar med dem så är de här ute i rastgården. Hur ofta de är här? 4 gånger ja, är de väl här. Och så, det är några kvar här och så promenerar några iväg med några hundar. Så det är alltid några kvar här i rastgården, några hundar. Lekar ni ett speciellt lek med dem? Aktivering kallas det. Då ska de göra olika konster och så. Och så har vi olika brädor som de får klura ut hur de ska lösa. De ska få fram godiset. Karriärkraft, underhåll och service har specialiserat sig på att hjälpa till med service på Svenska kyrkan. Vi besökte dem på Brämmagården kyrka. Vår verksamhet, detta ska ju bli ett hållbart socialt arbetskooperativ. Och det går ut på att göra jobb, tjänster åt Svenska kyrkan. Och vi är nu stationerade i Brämmagården kyrka, men tanken är väl att vi kommer göra jobb även åt andra kyrkor här. Vi hoppas att detta ska leda till betalda arbetsuppgifter så att säga, så att vi kan bli självförsörjande. Ja, just det, ser det väl lysande ut. Vi har mycket att göra och på samtliga kyrkor då. Vi har uppe på öronen att göra med stolar nu, och sen blir det att vi ska putsa fönster. Sen har vi då fått ett målarjobb som vi ska göra i Lundby kyrka i midsommarveckan, som vi ska hinna med, för de ska lägga nytt golv då. Här inne i kyrkan fick vi uppdrag, då var inte märkt det från början, men vi fick syn på att samtliga krokar där vi hänger och är jacka eller handväska här, de satt upp och ner och de har suttit upp och ner från början när de bara byggde kyrkan, vilket ingen har lagt märke till. De tyckte det var konstigt att de inte kunde hänga upp det riktigt, så vi har vänt upp och ner på samtliga krokar i hela kyrkan. Och det var uppskattningsvis, jag vet inte hur många det är, cirka 150 krokar. Det var en härlig solig dag vi var där ute. Vad härligt. Nu blir det reklam. Menar du det? Bakom kulisserna tänkte jag på. Kolla. Hej och välkommen. Ja, drömmer du om att få bli reporter? Att få skriva ett eget manus? Att jobba med videoredigering? Ja, då är det här stället någonting för dig. Det här är Karriärkraft. Vi har också en mycket fin gemenskap här. Ja, då har vi kommit in till våran hjärna. Ja, inte den här hjärnan utan redaktion som det heter. Och här jobbar Mortesa. Vad gör du för någonting här? Jag är webbredaktör till nyheterna. Och det betyder? Att jag planerar och vad som ska in i programmet. Även jag är ljudtekniker. Så har vi Ulf här som jobbar i receptionen. Kan du berätta lite vad du gör här? Jag jobbar som sekreterare hos Sanna. Jag tar hand om telefonen och öppnar när folk kommer in. Och så går ut på olika ärenden och så. Det är kul. Tycker du det är roligt? Ja, annars är jag som en reporter. Intervjua människor bland annat. Jag har intervjuat Mark Lemgård och Leif Logetos har intervjuat. Ja, vad gör man här inne för någonting? Ja, vi klipper film här. Hur då? Ja, det är med datorn. Emanuel, hur klipper man film? Vi klipper film med den här, en program som heter Funny Cuts. Först filmar vi och sen sätter vi i datorn. Och sen klipper vi ihop filmerna. Redigering 2. Ja, här inne jobbar jag bland annat. Och jag är också reporter och redigerare. Och det är ju precis det jag sa. Man kan alltså jobba som både reporter och videoredigerare. Så här är mitt program jag har jobbat med bland annat. Jag kan faktiskt lägga in egen musik också. Skapa musik och lägga in i mina filmer. Och sen att vi sänder det på YouTube bland annat. Vi tar biosalongen här. Här har vi hjärtat. Där Karriärkrafts nyheter är med bland annat. Har du någonting som du skulle vilja säga? Som du tänker på, som du skulle vilja fundera på?
så är faktiskt det här rummet för dig. Att kunna skapa en debatt. Vi hade en debatt för ett tag sedan 10 maj om att Therese var ung mamma med barn med svåra funktionshinder. Och de har bett oss att göra om den debatten efter sommaren på ett kooperativ ute i Hisingen. Så vi håller på att arbeta igenom det så att vi ska göra likadant där ute. Årets kooperativ. Karriärkraft är ett fint exempel på hur det kooperativa företagandet skapar en hållbar tillväxt där människors engagemang tas tillvara. Bra va? Det är en bra arbetsmiljö. Man får jobba i sin egen takt och man blir inte mobbad. Alla tas emot och alla har sina svagheter och alla har sina starka sidor. Det var fina ord. Hoppas att ni kommer hit och vill jobba här. Hej då. Det var allt för den här gången. Gå in och gilla oss på Facebook och se alla våra filmer på youtube.com/mediatorget. Kolla även in kkraft.nu/attityd. Där hittar ni bland annat kröniker och längre versioner av reportagen ni har sett i nyhetsprogrammet. Nu tar vi semesterledigt. Men vi är tillbaka i augusti igen. Ha en skön sommar! Och här kommer överraskningen. Kolla! Taleds gosskör som sjöng en låt och gjorde en koreograferad dans framför de här bilderna som är en del av vårt projekt Fördom och stolthet. Det är ett projekt som handlar om normer kring kärlek och sexualitet. Vi har gjort ett, jag och mina kollegor, vi har gjort ett material
två böcker, en dokumentärfilm och en kortlek. Och böckerna och kortleken ska man använda för att läsa, bli inspirerad av, och så kan göra olika de här övningar för att jobba med normer och fördomar, försöka få bort dem alltså. Och materialet riktar sig till målgruppen personer som har intellektuella funktionsnedsättningar och kognitiva funktionsnedsättningar. Nästan alltid beror ju fördomar på att det är bristande kunskap, och det är många som har fått fel kunskap. Det finns mycket fördomar kring just den här målgruppen, att de inte är intresserade av sexualitet eller sex överhuvudtaget, eller att de skulle vara helt översexuella om de får reda på vad sex är. Ja, det är väldigt mycket konstiga fördomar kring detta. Och sen så är det säkert så att många har saknat ett bra material. Free your mind.